farmer det tar hela så. Det tar några skäret. Fan, Oskar, hon hade ju avståndet till det. Det var löjligt. Open your third eye, see you through the window. I'm about to hit you with a screen from underground. Whole city's tower.
Jestas. Oh, Big Mac, vi har kommit till chatten och skakar hela kroppen igen. I'm gonna raise you one more, Mattias Wiklund. Jag ska se här. Få till det. Så, nej. Jag ska se nu.